Försöker nu. Det finns. Nu ska vi åka till ett dog shelter, tror jag. Nej. Jo. Vi ska gå och titta på hund. Nej. Vi ska åka till köpcentret. Men vi ska åka och titta på hund. Jo, vi ska gå och titta på hund. Vi kommer överens om det hemma. Dog shelter, vad heter det på svenska? Jag vet inte. Va? Hundskydd. Hundskydd. Vi ska åka till hundskydd. Vi hade varit tillsammans 4 månader innan vi visste att vi var gravida. Eller ja, träffats i 4 och varit officiellt tillsammans. Ja, i 2. 2. Jag har för mig att Pontus var på bortamatch i Texas när jag skrev till honom att jag var gravid. Eller jag skrev inte, jag är gravid. Jag skrev så här, vi borde prata. Ring mig när du kan. Jag dör. Är du så himla söt? Pontus vill ha en hund, men han vill inte ta hand om en hund. Det vill du med. Det var en liten chock, men det, sen när hon sa att hon ville behålla det så sa jag att jag gör vad du vill göra. Om jag är säker så är du säker. Ja. Så sa du. Det kommer bli bra hur som helst. Och så hade du sagt till din mamma att du ville ha en framtid med mig. Mm. Åh, gulligt.